Men den här, de flesta, de börjar någonstans och sen när de inte får till rimmen, de bara, fuck det här, vi byter. Så jag uppskattar när folk håller den hela vägen och faktiskt får sin point across från början till slut. Så jag är Patte Po, jag är retired rappare, låtskrivare, jobbar på major labels, driver min egna plattform som heter NBL Nation, där vi proddar management, skriver låtar till folk och gör all that content. Yeah. Folk som käkar, jag behåller mina glasögon, jag tänkte spela ball men jag har inga linser på mig. Folk som käkar habbar kallar laddish folk för pundish, de gör samma sak tillbaks, rullar en lappsedel buntish. Tjackfolk är smuts för dem som för dem som skålan vore ren, stolt som han har vunnit champions för att han håller upp en sten. Det här var lite, man märker att det här är en lite mer orten dude. Jag vill säga att det är Aki, eller? Det är det faktiskt inte. Det är det inte, okej. Okay, det lät som Aki. Men jag har inte hört den här raden. Oh, shit. Men vad känner du när du läser det då? Touchar det dig eller fattar du vad det handlar om? Jag fattar vad han menar ju. Folk som käkar habba kallar laddish folk för pundish. Jag fattar för att du vet, alltså säkert det är över hela världen. Men i förorten det är mycket sådana här, kolla på de här, fast de är egentligen är likadana. Eller värre, förstår du hela? Och då du kan inte kasta sten mot, alltså om du bor i ett glashus, liksom lite så. Och sen, de är samma sak, alltså att de här människorna, de är samma sak tillbaka. De rullar en lapp i sedde buntish när de ska snorta. Tjackfolk är smuts för dem, som kolan vore ren. Stolt som han har vunnit kämpa för han håller upp en sten, alltså en sten, en laddsten. Den här var lite så här, den var lite mer orten, men det här känns som någon dude som är typ född 90, alltså 1990 någon gång. Alltså där han fick typ den här, han växte upp i någon generation av precis när bar spelade roll. Och sen när man gick över till när nobody gave a fuck. För så är det typ en sån grej, jag vet inte, kanske han är 92 eller något. Vad lägger du betyget då? Är han en trea? Ja, det här är din bro alltså. Vem? Som har droppat här. Min bro, vem? Det är Stor. Stor? Pundish. Pundish. Och jag borde veta, men det här, jag slutar lyssna på honom vid den här. Jag tyckte det kändes som att men är Stor född 87, förstår du vad jag menar? Ja, och Stor kan förhålla sig till de äldre och de nya. Men Stor, alltså han för mig, om jag hade en topp tre i Sverige, han är någonstans där. Så, som rappare och artist och period alltså. Men det här var djup. Gå min väg, försöker vara mig själv, saknar den vardag jag pratar om, alla saker jag känt och jag är långt från perfekt. Misären äter på mig och djävulen satt hon i min panna som fräter på mig. Det här var djupt alltså, för jag känner typ att den personen så här vill blotta sig själv och det är någonting som kanske många inte gör for real, eller alltså att man gör det för clout nu. Eller du vet att folk inte tänker till, för det är inte det här som säljer, du vet. Så de vill bara göra, du vet, någonting så här, hur tuff jag är. De vill inte säga hur de egentligen mår. Så man kan uppskatta, så av den anledningen skulle jag ge den här 3,5 eller någonting. Så jag menar, just av den anledningen. Rent av så här nörderi, du vet, det nörderiet jag hade gett den en 2 liksom. Så här, jag tycker inte att den är så, du vet, så här, vad säger man? Intricate eller så. Men jag ger den en 3 bara så här, bara av overall. Men jag vet inte om det är. Jag tänkte, du är ju också, jobbar ju som A&R och plockar upp unga hungriga rappare. Så jag tänkte att du skulle få någon ung hungrig rappare också. Från Norrköping heter han. Blå kallar han sig. Blå? Killen. Ja, så kan vara värt att kolla upp. Ja, då är det nice att det är en ung person som vågar göra det här. Kör oss till Blå. Plus jag är från Blå linjen. Så du är Blå. Vi är här ute. Blå, det här är inte koll. Fan, du har koll, man. Jag vill inte tävla mot dig på den här... Jag sa typ Stor. Men jag tror att du kommer nog käka de flesta. Ja, du är ju i quizen. Ja, jag tror att du kommer käka alla. Och sen jag tror att Stor kommer käka alla. Och sen, ja. Så egentligen, the real matchup är du mot Stor. Ja, han följer ju slaviskt den här Stor, den här showen. Så han kommer ju gå in och dissekera efter det här. Vänta.
Nu hissar vi hiphopflaggan på halvstång, så vi kallar till allsång. Vissa dissar men dessa pissar på utan att svara, bara genom framgång. I spegeln ser jag bara stöd ut, men det där ansiktsuttrycket, den kille med alldeles för mycket rapblöde men som pallar för trycket, vad alla än tycker. Jag tror att det här är Oskar Lindros, eller? Boom! Boom, ja. Kilen. Kilen, exakt, när han kallar för Kilen. Det här är från Snook, vad heter det? Jag vet inte vad låten heter. Vissa dissar, men dessa pissar, jag minns att det var så jävla snyggt. Men där, det, fan, det här tycker jag, det här, jag kommer ge den en 3,5 eller någonting. På grund av att den stack ut när den här låten kom ut, den stack ut. Så även om jag inte satt och pumpade Snook, jag bara, shit, vad sa han där? Vissa dissar, men dessa pissar, för jag menar, det var flow, det fanns wordplay, alltså så här när det kom till så här, hur han använde de här rimmen. Sen alltså så här, nu hissar vi hiphopflagga på halvsång, så vi kallar till allsång, alltså så här. Det är inte så att innehållet är super... Men just den här delen minns jag att den stack ut riktigt mycket. Om du kommer ihåg, för 18 år sedan kom låten, eller var det 17 år sedan, 16 år, och du kommer fortfarande ihåg hur flowet går, liksom. Måste ha gjort något för mig. Ja, för jag minns att jag tyckte om det, och det var inte som om så här, de tilltalade mig egentligen. Men alltså, just de här, folk ger dem inte de propsen de förtjänar, för de var riktiga MCs, alltså jag tycker, alltså, och speciellt nu vilka de har blivit, så här, Oskar Lindros och så här, Daniel Adams Ray, och du vet att när de la ner Snook och sen så blev de extremt musikaliska och så här, så att shoutouts till dem. Jag hade velat se en riktig comeback, de gjorde någon låt där ett tag, men jag hade velat se en riktig comeback där de typ gör den här musik, du vet, den här när de båda släppte solomaterial. Inte ens en rap comeback, utan när de båda släppte solomaterial fast ihop. För de splittrades för de hade så här, de skulle göra annan typ av musik. Sen kom de båda tillbaka på ungefär samma typ av musik. Vad gav jag den? Jag gav den en 3,5 bara av... Trött på alla störda krav, fuck att vara löneslav, slita hela dagen, piskas på någon företag, föredrar skördedag då jag levde ögonglad, nu för tiden har jag bara huvudvärk och ören kvar. Det här är rent nördigt och rimstrukturmässigt och så här, den bäst hittills när det kommer till så här, personerna tänkt till och du vet så här, vad den vill säga. Alltså, du vet, det jag gillar med rap, det är när du kan så här, om jag säger till någon så här, Här har du det här hotellet. Gör en låt om det. Och vad ska jag göra en låt om en hotell? Alltså, du kan ju göra, det finns mycket grejer du kan göra om att du går in i lobbyn, pratar med någon, du åker upp hissen. Hur ser hissen ut? Vilka typer av rum är det? Vad gör ni i rummen? Alltså, du vet, du kan göra så mycket av en topic. Och du börjar i lobbyn och du slutar. Typ, vi säger, men de flesta fattar inte sånt där. De börjar någonstans och sen när de inte får till rimmen, de bara, fuck det här, vi byter. Så jag uppskattar när folk håller den hela vägen och faktiskt får sin point across från början till slut. Utan kompromiss, förstår man. Så jag har 3,5 på den här, kanske. 3,6 bara för jag sa det till någon. Vet du vad det är då? Nej, jag vet inte. Carlito. Och där har vi en nerdy bar dude, liksom. Underskattad snubbe. Han har inte hört mycket från. Jag vet inte, jag har inte pratat med Carlito på typ 5 år eller någonting. Men sist jag hörde från honom så tror jag han jobbade på Arbetsförmedlingen som någon så här höguppsatt dude där på Arbetsförmedlingen. Jag vet inte säga så mycket. Det är därför svenska rappare inte får några jobb längre. Han är ute och nekar allihopa. Nej, eller så kanske de får jobb. Det är många som behöver jobb här ute. Ja, men vi får se om Carlito kommer tillbaka på micken då, lite med Arbetsförmedlingen bara. Så. Han borde. Han är extremt underskattad MC. Riktigt, alltså Carlito, när han droppar, man kunde typ nästan lära sig något. Det tycker jag man saknar nu. The preachers, liksom, the teachers. Ja, han skolar en på politik. Politisk rap period tycker jag borde komma. Vad är det som händer? Folk är inte politiskt insatta nu. Ja, stort tack för att du kom tillbaka. Fantastiskt trevligt att ha det här. Kul format. Tack för att jag fick göra det. Gatuslang. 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 Gatuslang.
Glöm inte att följa mig på Pathopool på Instagram. Följ NBL Sound på Instagram. Följ vår YouTube-kanal NBL Sound. Vi droppar vlogs och content och ARL från studion och när vi jobbar med artister. Och följ vår hemsida nblnation.com. Peace. Got to slide, got to slide, got to slide, got to slide, got to slide.